Du behöver inte sitta med den där just där. Det är inte så smart. Hoppa. Luktar i. Lägg dig. Lägg dig. Nej, lägg dig. Nej, lägg dig. Får jag låna den där, Max? Du ska äta den sen till henne. Får jag låna den? Var? Yes, bra! Ta den då! Ta den sen! Wow, wow! Wow, Lian! Ja, fint! Hittar ni djur!